Tjena och välkomna till ett litet avsnitt av The Hunter. Idag så ska vi gå till RMK Pros 1337s gristunna. Och då är meningen så här att Ian kommer sitta här och skjuta på grisen, medan jag och RM Pro sitter på de två passar och ska försöka komma åt när grisarna flyr från andra hållet. Jag kommer tillbaka när vi börjar närma oss och grisarna börjar komma. Så nu ska ja, precis. Nu förhoppningsvis ska det komma mycket gris. Nu kommer de. Så bara jävla vad grisar. Där kommer jag. Kom en tillbaka, Marcus. Han kommer. Vilken åker gick grisarna ut på? Aldadoren. Jag ser till. Helvete. Jag fick tre i alla fall. Vilket gärde gick de ut på? Ingen skjuter. Ja, jag går ner och plockar upp mina. Gör det. Siktar du på något, Kim? Gick grisarna ut på den åken, högra åken eller? Ja. Kom alla där? Det kom tre. Vad fan tog de andra vägen då? Ja. Jag fick en hyfsad. Det var ingen 1000 men 800 typ. Nästan 800. En gris ligger. Ja, fick du någon kora? Nej, jag sköt på en som sprang tillbaka till dig. Som jag tror du sköt. Ja, jag fick den. Ja. Ja, du siktar för hjärnan då, va? Den kom rätt emot mig, så jag höll och sköt bara. Det såg att det hade träffat skallen. Men jag har skjutit på en till här som borde ligga. Ja. Vi kan ju pausa en stund här på inspelningen, så kommer vi tillbaka när det händer något mer.